är jag, Jens Schneider. Sitter hemma nu, var på jobbet, jobbade till 12. Sen gick vi till Fyriskolan, kollade lite där, de har öppnat en ny café. En ny café och ja, kollade lite grann hur det ser ut där. Så sa de att vi kan jobba där om någon vill. De har plats där, så ja, sen var vi där en timme ungefär. Sen gymmade jag lite grann och nu är jag hemma, sitter och kollar på YouTube. Kollar här lite grann på YouTube. Ja, sitter lite, tar lugnt, chillar lite. Yes, så på onsdag, just på onsdag, då ska jag och mina arbetskompisar, jobbakompisar, vi ska gå till en restaurang, fast jag kommer inte ihåg vad den heter. En restaurang, typ asiatisk restaurang som ligger i Uppsala. Yes. Så är det. Så här. Lite grann. Drack lite te. Yes. Nu är jag i köket. I köket. Så här ser det ut i köket. Lite stökigt. I köket. Lite stökigt. Yes. Ska ta någon macka. Ska ta någon macka. Ska ta någon macka. Ja. Ja, så ska jag kolla lite på film. Dricka te. Så tänkte jag avsluta här. Så ja, så ses vi imorgon. Ses vi imorgon. Drick te. Och var glad. Så yes. Må bäst.